och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Precis när man trodde att ni tänkte så här: åh, det börjar lugna sig med kalendrarna, då säger jag absolutely not. Idag så ska vi öppna en ny adventskalender för mig. Och det här är från ett märke som heter från en hemsida som heter Naturismo. Och det är en brittisk typ, vad ska man säga? Nu ska vi se. Jag tror det står någonting jag behöver veta. Det här är en brittisk typ ekosida. Om ni minns så har jag öppnat ganska många sådana här kalender tidigare. Från typ så här iHerb och jag vet inte vad alla dessa heter. Holland & Barrett och så. Och det här är lite samma vibe som det. Så här kan vi förvänta oss mycket grönt, mycket clean beauty. Jag hatar det uttrycket, men jag vet inte, jag ska få röra mig. Jag skulle gissa mycket så här naturliga ingredienser och mycket sånt. Och den ska jag öppna för första gången tillsammans idag. Den var inte jättedyr, ungefär runt 100 pund om inte jag missminner mig. Det är ett litet tag sedan jag beställde den, men på grund av att jag har varit dålig, ni vet, för er som inte vet det, så ramlade jag förra veckan. Det är därför också som jag ser ut lite så här. De flesta utav blåmärkena börjar i alla fall ge med sig nu, i alla fall de här mindre på armarna. Även om kanske mina rumpa och så är lite mer blåslagen, kan vi väl ändå säga. Så är det med det. Och nu vet du vem jag är. Hallå, jag heter Margareta. Så här år köpte jag massor av adventskalendrar. Och varför gör jag det, tänker du då? Är hon helt knäpp i skallen? Jo, men det är så att jag öppnar dem för att ni lättare ska kunna ta bra beslut för era pengar. Och så var det sluttjatat med det. Jag börjar med att ta bort den här sliven. Den lägger vi på märken. Och jag vet inte då hur den här ser ut på insidan. Men jag är bara taggad, det är alltid lika roligt att öppna en kalender. Jag skar mig på kartongen direkt! Okej. Naturismo, smart beauty for conscious humans. Spontant så tycker jag inte jättemycket om, vill jag bara säga, företag som på något sätt kan säga att det är konsumentsmart, alltså när vi pratar om att konsumera mycket och så, att ha en adventskalender. Om man är ett företag som är så här, vill tänka på miljön, väldigt hög fokus på det, då har man inte en adventskalender. Jag är ledsen, that's just the harsh truth, tycker jag. But it is what it is. Och de är inte, verkar det som, numrerade på något vis. Allting är inslaget, men ingenting är numrerat. Så jag kommer bara att dra en produkt utav de här. A for effort att allting är inslaget ordentligt, så att det ändå blir en liten surprise. Och sen så kan man ju då, givetvis, jag vet inte. Men det i alla fall står att den är FCC approved, 100% recyclable. Det här är också ett 100% recyclable material. Och är printat med vattenbaserat ink, med andra ord. Det går att ta bort. This order contains 100% smart beauty approved by us and chosen by you. Jag gillar det ändå. Nu börjar vi och öppnar Naturismos adventskalender 2023. Och det verkar vara mycket. Det räckte. Jag trodde det skulle vara många märken här som inte jag känner till. Men det första märket är Dr. Hauschka. Jag vet inte om det är så man säger. Men det här är deras rengöringsbalsam. Nej. Cleansing balm, ja. Det är väldigt mycket inte på svenska på den här. Väldigt mycket andra länder än svenska. Men det är alltså ett rengöringsbalm ifrån Dr. Hauschka. Och jag vet att Dr. Hauschka är väldigt populärt. Jag skulle ha tagit en liten sippdricka innan jag började. Innan jag började dagens fest. Och jag dricker julmust! Merry Christmas, bitches! Okej, jag tar en till. Lucka nummer 2 i Naturismos adventskalender. Det är från Kosas! Jag visste inte att Kosas var, du vet, sådär natural. Förstår ni? I alla fall Kosas 10 second eye gel watercolor eyeshadow i blaze natural bronze. Jag har nästan inte testat något från Kosas och jag har pratat om det nyligen, att jag jättegärna vill testa. Att jag gärna vill testa mer från Kosas. Kolla! I'ma keep that to myself! I'm excited! Okej. Okay. Det här är ju då en liten sheetmask eller så. Jag gillar ändå att de är inslagna på riktigt. Nej, hej, hej! Oj, oj, ifrån Wild Nutrition så har vi fått, nu klia min tutte, hörni. Shit alltså, det är kaotiskt det här med kalendern. Jag har tappat stinget direkt när man har varit sängliggande en stund. Det här är i alla fall Wild Nutrition Magnesium. Och magnesium är ju bra på många sätt om man saknar magnesium, givetvis. Men någonting som magnesium är väldigt känt för är ett, om du brukar ha mycket sträckningar i kroppen, du vet, typ att du får kramp i vaden och sånt. Och om man är väldigt trött så är det stor chans att man saknar
magnesium helt enkelt. Jag vet inte om jag vill ha din skönhetskalender om jag ska vara helt ärlig. Men samtidigt det finns väl värre saker att få, tänker jag. Så är det. Gud vad de måste ha slagit in liksom intensivt det här stackars jultomtarna eller tomtenissarna som har gjort det. Nästa produkt, oh, it's so fancy, ifrån Cher Vice, jag vet aldrig hur man säger det så jag ger upp. Så vi har fått deras lipgloss och det här märket, alltså ni kanske ser hur det, vad heter det, hur det står så kanske ni kan uttala det bättre. Är så lyxigt. Och vi har fått en litet mini lipgloss ifrån märket, jag vill veta hur det luktar. Ingenting. Okej, okay, I'm gonna try that. Allt som jag har testat ifrån det här märket är, whew, bam. What is it, tvål? Vi har från Subtract Gentle Foaming Cleanser som har tonkaböna, geranium och rose. Den är nog, den är väldigt doftad. Men den är för händerna då, gissar jag, eller? För att jag vill inte ha så här mycket parfym i mitt ansikte faktiskt. This bag comes from 100% sustainability managed forest och 100% recyclable och biodegradable. Good for you, boo. Fin förpackning ifrån Fakai så har vi fått deras skalpskrubb. Så för att skrubba våra stackars skalper before shampooning innan du schamponerar håret ska du alltså skrubba. Och det är ju för att älskar du ofta på saker. Ibland önskar jag, eller ofta så önskar jag att ni kunde känna doften genom skärmen, inte när jag glömt deodorant. Det händer oftare än vad man tror. Då önskar jag inte det, men nu önskar jag det för jag har inte glömt det. Okej. Gud, det är tramsigt här idag. Det märks att jag har varit sängliggande många dagar. Det här är från, Ere Perez. Det har vi fått i flera kalendrar i år. Det här är White Tea Phyto Retinol Elixir. Och det är då bland annat bakuchiol, copper, hyaluronic acid, niacinamid, resveratrol och vitamin B5. Ser ut som en riktigt fin mix av ingredienser. Ere Perez är ett australiensiskt märke, om inte jag missminner mig. Jag tror kanske att jag missminner mig nu, bara för det. Ja, ja, okej, okay, what else? Hur som helst så gillar inte jag när företag använder phytoretinol som ett, vad ska man säga? Jag ska bara dra upp mina byxor igen, det är så varmt här inne varje gång, jag lär mig aldrig. För att det är inte en retinol. Antingen så är det vitamin A och då är det retinol, retinat, retinol, du vet, alla de här. Eller så är det inte det. Okej, okay, bra, pass. Nu. Det är något tungt, det är kräm. Jag älskar kräm. Ifrån The Natural Deodorant så har vi fått en deodorantkräm, perfekt! Jag luktar inte illa idag, men nästa gång säkert. Citrus, den här luktar jättegott, hur använder jag den? Gör jag bara så här? Jag måste se. Gentle Deodorant Cream. Ensure hands are clean and dry, clean and dry. Small amount between fingertips, apply to each arm. Gentle enough to apply post-shave. You bet I will try this. Alltså, man får också en rabattkod om man vill handla mer. Okej, okay. You bet your ass att jag tänker testa den här. Alltså, wow, yes, I will. Oj, nu tog jag av toppen. Åh nej. Okej, jag hatar papper ändå. Balance Me har vi fått. Det här märket känner ni ju igen. Eller hur, jag vet inte hur mycket ni ser väl inte ett jävla dritt. Men det här är i alla fall Balance Me Collagen Boost Moisturizer 10 ml. Jag har testat mycket från märket men inte den här. Vegan. Socker. Woo, socker. Okej, vi tar något mer stort. Här är någonting med två i. Shampoo och balsam hoppas jag. Det är kanske shampoo och balsam. Ifrån. Nej, jo. Från Innersense har vi fått shampoo, eller daily conditioner och hair bath. A gentle cleansing shampoo. Oj jävlar vad den luktar, det är smaskens. Okej, ärligt talat så vill jag typ testa de här, oj vad full den är, hela vägen upp. Okej, ärligt talat, jag är en sucker för goda shampoo och balsam som luktar gott. We will try that. Här är en liten bebis. Vad bebisen? Ifrån The Organic Pharmacy. Very organic of you. Så har jag fått deras niacinamid Ultra 5 Serum. 5 ml. Så en mini bebis niacinamid. Jag älskar att det är så många. Åh, så gulligt du är.
Älskar att det, gud, det är kaotiskt här idag. Vissa videor är bara så här, hörni. Nu är det, jag skyller på att jag har legat i sängen så många dagar. Men när jag sinnar mig, it's a thing. Det här är från Neo, men jag känner igen förpackningen från A Mile Away. Jajamän. Oh, Lord have mercy. Det här vet ni. Vi har inte fått många sånt här i år, men ni som har varit med tidigare år vet, Lord have mercy. Det här är från märket Neom. Det är deras Perfect Night Sleep Pillow Mist. Och det här är alltså en sån här jävla mist, hörni, som gör att det... Åh, så liten och gullig i år! Som gör, ni vet, wow! Som är jättekryddig, som man ska ha, ni vet, på kudden för att sova gott. Det är liksom så här lavendel och massa skit. A blend of 14 of the purest possible essential oils. English lavendel, chamomile och patchouli. Alltså, kryddor! Lord have mercy, absolut aldrig. Ni kan inte... Jag blir så arg. Okej. Jag vill inte prata om det mer. Jag gillar inte sådana där pillomister. Migränen bara... Bavim, bavim. I'm... Oh, wow, we did not. Alltså, what? Vi har hoppat ifrån Evolve, som jag absolut älskar. Deras, bara för det, bioretinol. Bioretinol, men det är gold mask. Och den här har ni sett innan, eller? Mm, den här luktar också som en godispåse. På bästa möjliga sätt, men ni har ju sett den här guldmasken innan, eller? Det här är en extremt trevlig produkt. Alltså, den är så jädra härlig. Och den är typ anti-aging, men den är också återfuktande, milt exfolierande. Man bara lägger på den, man ser ut som en gyllene queen. Och sen har man på den typ 5 minuter, tar bort man... Mm, askungemask, instantly, ljuvlig produkt. Mm, jag gillar verkligen den här kalendern. Wow, det är väl magnesiumet då. Som jag inte älskar. Åh, vi har Ren, det ser jag på den lilla färgen på sidan. Ren Skincare, deras Dark Circle Eye Cream i... Boom, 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 you guessed it. Full size. Älskar Ren. Ren, ren, I don't know man. Ni säger allihopa olika, men det här är deras ögonkräm, den är extremt trevlig. Extremely trevlig. Jag vet inte om jag får så jättemycket permanent skillnad på min hud. I don't think so, men den återfuktar härlig, den är jättefin under smink. Mycket trevlig. Det känns som att vi har mycket kvar, eller? Jag ser väl Leda! Jag vill öppna den här näst. Ooh, ifrån RMS Beauty så har vi också fått deras Living Luminizer. Oj, oj, den här är faktiskt jättefin. Jag har den där nere, men jag visar den då. Den är som en ljus, ganska oljig eller fet highlighter med pärlemor i. Och den är jättefin. Alltså extremt fin. Om du gillar en highlight som ser väldigt naturlig ut, eller gillar det här, du vet, man kan ta lite mer, så kan man också se sådär härligt oljig ut. De här är supertrevliga. Ta det bara lite mindre så ser du inte oljig ut. Jag vill öppna Veleda nu. Jag älskar Veleda. Oh, yes! Vi har fått Veledas skin food och älskar den här. Det här är bebisstorleken. Det är 30 ml dock, den kommer hålla för alltid. Det här är en extremt trevlig produkt för hösten, vintern. Perfekt att ha en julkalender. Det här är en makeupartist favorit. Av en anledning. Man får så sjukt fin lyster. Den går också av som typ en, ni vet, typ en nattmask. Eller en fuktmask, du vet, där man sveper av överflöd och sånt. Extremt bra produkt som också är väldigt, väldigt fet. Det finns också Skin Food Light, men det här är vanliga Skin Fooden. Jävla gåva till gudarna, kan jag säga. Gåva till gudarna. Om man har torr hud, eller torrfläckar. Eller vill att sminket ska se frötigt ut. Även om det inte är olje. Här är något typ av verktyg, det är en skalpborste. Det är det. Vad är den ifrån? Från deras egna. Det är en sån här skalpborste, ni vet, som man gör i hårbotten. Gillar den typen, var inte för hårdhänta. Du sätter den mot, och sen så gör du försiktigt så här. Inte något jävla gnuggande, allt du gör är att paja ditt hår. Försiktigt bara, du ska öka blodstimulationen där. Blodstimuleringen här liksom. Inget mer än så. Mycket kul grej. Mm. Jag gillar den här kalendern jättemycket faktiskt. Aurelia har vi fått, det också fint som snus. Det här är Aurelias Cell Revitalize Night Moisturizer i 30 ml.
Och om ni någonsin undrar om, så här ser 30 ml ut när man inte använder överflödig förpackning. Aurelia är otroligt lyxigt, otroligt bra. Vi öppnade deras kalender förra året om du vill höra lite mer om deras produkter. Jag tror inte att de har någon i år, någon egen alltså, men den är... Ja, de är supertrevliga. Om du vill ha en riktigt trevlig probiotik, eller prebiotik, förlåt. Nej, probiotik är det, inte prebiotik. Det är olika saker. Probiotik moisturizer, så är den här jättetrevlig. Den är ganska doftsatt dock, kan vara bra att veta. Barabing, barabong, något lila. Ah, oj! Från Emma Levis Ham, jag vet inte om man säger det, så har vi fått deras Skin Reset Serum. Har inte testat men hört sjukt bra grejer om. Och det här är också, ni vet, ett sånt här brittiskt märke. Som supermycket brittiska influencers pratar jättemycket om. Och de är också sjukt snygga. Nej. Okej, nu kommer någon skratta åt mig bara för att jag sa brittiska. Men det är faktiskt ett Nya Zeelands märke. Så då är det nog de som jag har sett prata om dem. De pratar engelska, så jag bara... Och så visste jag att det inte var amerikanska. Men jag ber om ursäkt. För såklart hör man när någon kommer från Nya Zeeland eller Australien. Men jag tänkte nog att det var brittiska. Men det kan vara så att det bara är stort i Storbritannien ändå. Men jag har sett i alla fall väldigt mycket engelsktalande influencers. Som gillar den här produkten. Så den ska jag nog spara. Sen har vi... Vad har vi mer? Någonting med pinuplu, är det olja då eller? Jajamän! Från Fushi så har vi fått deras Real Good Hair Oil. Vi vill veta vad det doftar. Nu bröt jag den här, det var ju synd. Åh jävlar! Vad den luktade gott. Vita blommor av något slag. Jag ska väl se. Oj! Jasmin. Jasmin. Är det som är doftoljan i. Okej. Trevligt. Vad har vi här då? En liten borste, tänkte jag, en liten spatel. En liten sån här. Och det är en night chocolate mask. Oj, den doftar verkligen choklad. En liten mask med en liten sked. Jaha, ja. Barabing, barabong. Det märks att vi har öppnat många kalendrar nu. Tycker inte det? Det är från Oskia så har vi fått en tvåduo. Det är världens minsta, men vi har fått... Nej men, det är kapslar! Jag visste inte att Oskia hade det. Det är en liten sån här kapselgrej med retinolen och en liten kapselgrej med vitamin C. 7 stycken av varje. Jag visste inte att Oskia hade små kapslar. Jättegulliga. Nu tar jag en liten till. Vitamin C igen. De här naturella, eller naturliga ämnena, they fucking love, vitamin C alltså. Det här är, jag vet aldrig hur man säger det, Antipodes Glow Ritual Vitamin C Serum. Ni har nog inte fått den videon än, men det kommer ett samarbete med Lyko här på min Instagram i typ veckan. Där jag pratar om Lyko Lovables, alltså deras nya, titta ut, ursäkta efter det inlägget. Och där pratar jag om den här mer, för den är i den lådan. Kul att det var exakt samma produkt. Vitamin C. Sen har vi en till bebis. Eller bebis och bebis vet jag inte, men en tub. Den är rosa. Ifrån Rahua. Jag vet inte om man säger det, så har vi fått deras Hydration Hair Mask. Och det här märket finns i Sverige och jag har testat lite. Nu slängde jag iväg locket utav helvete, jag har fått upp det sen. Men det är en hårmask i alla fall. Och sista i den här lådan. Jag har sparat en lite större till sista. Ni vet att jag gillar det. Så snuska gärna. Ni vet att jag gillar att ha det bästa till sist. Så vi kan hoppas att det här är det då. Från Agent Nature så har vi fått deras Lactic Acid Cleanser. Så det här är alltså en rengöring till ansiktet som har Lactic Acid i sig. Och med det sagt hörni, så har vi öppnat hela Naturismos adventskalender. Det här är faktiskt en riktigt, riktigt fin adventskalender om jag får säga så själv. Jag hade inte jättehöga förväntningar, jag trodde att det skulle vara mer så här, jag vet inte, konstiga märken. Men jag tycker att det är väldigt mycket sånt som jag använder och tycker om och märken som jag tycker om och använder. Så jag tycker faktiskt att det här var en jävligt trevlig adventskalender, speciellt för att den är liksom inte i det här dyraste spektrumet ni vet. Utan någonstans liksom emellan spektrat. Så jag gillar verkligen det. Jag vill jättegärna höra era tankar om den här adventskalendern här nedanför. Och om ni inte
redan prenumererat min YouTube-kanal, så tycker jag verkligen att ni borde trycka på prenumerationsknappen. Är det inte dags nu? Du har tittat på 500 adventskalendrar. Och om du inte har tittat på 500 adventskalendrar, då kommer du att göra det efter den här videon, för det är så roligt. Okej, bra. Tack för att du kikade då. Så ses vi igen i min nästa video. Mwah!